in her third season from Sweden, wearing number 13, Faria Abdi. Faria Abdi draftades av LA Sparks då hon i tonåren ansågs vara ett underbarn. Snacket gick i Sverige och Mogadishu, långt innan Somalia bandy hade börjat åka skridskor. Första somalien i världens bästa liga och den tredje svenskan som fått chansen att skina. Lagkamrat med Necka, skaplig merit, och få snacka lite trash talk med Diana Taurasi. Uppväxt i Dalen och hennes bollhantering är helt sjuk på basketplanen. Hon bryter anklar, snurrar upp dig på läktaren, och om du inte tror mig är det faktiskt fritt fram och testa. Enskede stolthet, det minsta man kan säga. Lite som Craig Mack när hon droppar lite flavor. För dina ögon, inte dina öron. Hennes crossover pull-ups, nästan ingen som kan ta dem. Mästare i både Sverige och Polen, för att inte tala om hennes poängskörd i ungdomsåren. Fyra med U16, en plats i A-star-laget och grädde på moset MVP i Europamästerskap. Maria Abdi, lägg namnet på minnet, lägg namnet på minnet, lägg namnet på minnet. Maria Abdi, lägg namnet på minnet, lägg namnet på minnet, lägg namnet på minnet. Maria Abdi, lägg namnet på minnet, lägg namnet på minnet, lägg namnet på minnet. Maria Abdi, lägg namnet på minnet, lägg namnet på minnet, lägg namnet på minnet. Svenska sensationen lägger korten på bordet. Om hon vart man hade hon lätt tjänat flera hundra miljoner, för hon är basketens Zlatan. Ingen snack om saken, kanske aningen mer ödmjuk vid sidan av planen. Slitigt hårt för att vara där hon är, typ spelat konstant under sin proffskarriär. För på damsidan finns ingen tid för semester. Vill man leva sin dröm får man kuska runt med en kapsel. Hon använder sin plattform som en riktig chef, och en av få som agerar när någonting är skevt. Typ när basketspelare sprider rasism, ge Faria svar på tal och det smattar till som en k-pist. Ge tillbaks i form av inspiration när hon besöker klubbar och nästa generation. Hon är förebilden, personifierad och personligen intresserad av mat som är växtbaserad. En riktig atlet, sponsrad av Nike, som blir ett vykortsmotiv när hon hoppar fallskärm i Dubai. En guldklimp som hittad i Klondike, som redan borde haft ett par signaturskor och snack. Maria Abdi, lägg namnet på minnet, lägg namnet på minnet, lägg namnet på minnet. Maria Abdi, lägg namnet på minnet, lägg namnet på minnet, lägg namnet på minnet. Maria Abdi, lägg namnet på minnet, lägg namnet på minnet, lägg namnet på minnet. Maria Abdi.